Okej, så till näst ska vi får alla först välja ett par åt sig, för det här involverar inte bara Hangö svenska församling. Alla som är här tycker jag ska välja ett par åt sig och komma med. Jag kommer att visa vad ni ska göra med hjälp av mina kollegor Felicia, Edvin, gamla Gamylen, högsta traditionen, gamla tanten Mami Marlene Talus. Yes. Vi kommer att dansa Hangövalsen. Sol och hav och böljedans har alltid stått mig nära. Nu för Hangö drar jag lans och sjunger till dess ära. Hangö, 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 sol och sommarfröjd. Hangö, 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 hos dig min längtan är förtöjd. Du har ej din like i Norden, ja inte på